Oh, YouTube! Hej, yo, YouTube! Välkommen tillbaka till video nummer 2 idag. Vi har släppt 2 videos varje dag nu i flera dagar. Jag hoppas ni uppskattar det. Imorse släppte jag en video där jag kör födelsedagsdagsdagsdagsdaget och överlever mot alla odds. Kolla in den videon och så får ni mer information hur ni kan spela med mig på era födelsedag. Men i dagens video så ska vi göra allra sista Predator Challenges. Jag kommer visa er hur ni låser upp Predator. Tips med det, hur ni låser upp alla andra. Backbling, pickaxe, allting och allt det där. Men innan vi drar igång, tumma upp videon om ni gillar mig, mina YouTube-videos, mina challenge-guider. Prenumerera och klicka på ringklockan om ni inte redan gör det. Bomba upp oss till 105 000 prenumeranter. Om ni uppskattar mig, om ni uppskattar mina challenge-guider och tycker jag hjälper er, skriv jättegärna in Kevster under Support the Creator och gör det varannan vecka i Fortnite. Det kostar ingenting och det hjälper mig att kunna göra det här. Och glöm inte nu, Kevster merch finns ute om 4 dagar nu, mellan 25 och 29 januari så är det gratis frakt. Så att, kolla in det, så ska vi hoppa rakt in i videon. All right, så vad har vi? Vi har Predator, där vi ska defeata han. Vi har att vi ska göra en bounty med Predator. Vi har att vi ska besöka hans lägenhet. Vi ska vara 30 meter ifrån en spelare som Predator, det kan vi visa med. Och sen så ska man göra damage med Thermalis Active, som inte många vet hur man gör. Så att vi ska gå igenom alla, kolla färdigt på videon, kommentera vad ni tycker om Predator och allt det där. Så kör vi rakt in i videon nu. All right, så det var en challenge där man skulle collecta legendary weapons och rare. Det är att man ska hitta ett guldigt vapen liksom. Det kan säkert uppgradera och klara detta med, men spela bara vanligt så kommer ni hitta det. Nästa challenge då. Hur man låser upp Predator skinnet, så måste man vinna över Predator. Man måste eliminera Predator. Och han är ju uppe i Stealth Stronghold. Det är rekommenderat att man kör 4 pers på den här challengen. Men tänk på det här, kör ni en squad, då kommer det förmodligen vara massa mer squad som försöker på denna challengen. Så att tips är att testa solo eller duo först. Duo kanske är det bästa, för då har ni backup. Ni är 2 stycken. Han har skitmycket HP. Han är osynlig. Han kan hoppa runt. Och han är inte smidig att klara av alltså. Jag funderar på att göra så här att, om ni som tittar på det här, om ni tummar upp videon, prenumererar och kommenterar ert Epic Games namn, så ska jag försöka hjälpa några stycken av er att döda Predator så ni får skinnet. Ni ser ju här. Hur ska vi hinna döda han? Och jävlar, jag trodde inte många hoppade som solo. Men det gjorde folk. Vi ska se om vi hinner döda han först alltså. Jäklar vad många som hoppar här. Jag trodde inte det skulle vara så här många. Det är ju helt sjukt för fan. Vi ska se om vi hinner ner och fixa vapen. Nej. Okej. All right, YouTube. Solo och döda Predator nu när det har precis kommit. Det är typ omöjligt alltså. Det landar 20-30 pers. Jag hade undvikit solo till som någon eller några veckor, tills alla har fått liksom. Försök, vi ska kolla duo, det landar fett många här med. Kolla Liam. Det är hur många som helst där. Den här challengen är nog den svåraste hittills, tror jag. Att liksom döda han. Jag påminner mig om Risky Reels-challengen för några season så. Ja, det är så många som landar här. Vi ska bara döda så många spelare vi kan först. Man hör gubben alltså. Ja, men tänk på det nu då, att vi måste döda han. Nu är en under oss. Det är olika varenda gång. Och han, alltså man hör han. Så att YouTube, när ni tittar på det här, man hör när Predator kommer. Alltså det kommer ljud. Det kommer så här typ skrämmande ljud. Han lär redan vara död alltså. Där folk skjuter som mest, där brukar de vara nu, YouTube. Jag tror på det. Det vill jag inte. Död. Där ligger den inte va? Nej. Det låter här. Ja. Här är han. Jo, jag är han. Här är han. Skjut. Woo, så ja. Oh, all right, YouTube, lyssna på mig noga nu. Här är vi hans grejer. Lyssna på mig noga nu. Första challengen för att låsa upp han, eller den enda challengen som man behöver göra för att låsa upp Predator, det är att döda han. Jag körde 3 stycken solomatcher. Det landade 20-30 pers. Det var jättesvårt att lyckas döda han. Ska ni spela solo så tror jag ni måste... Oj, ska ni spela solo så tror jag ni måste... Alltså kampa, avvakta tills någon kommer. Ja, jag vet.
Ni måste avvakta tills de kommer. Nu körde jag med Liam, vi var två personer. Vi fokuserade på att döda spelarna först och lyssna efter vad de sköt. Han är väldigt svår att döda, så att spela med en teammate, lyssna efter skotten, alltså lyssna efter ljudet där han är liksom. För att göra de andra challengerna nu så måste man ha predator skinnet och då måste man ha dödat han. Så att solo går att spela, men då hade jag försökt att kampa och lyssna på vad folk krigar och försöka döda han på det sättet. Inte bara pusha, för det är jättesvårt. Har ni möjligheten, testa spela duo med någon kompis. Båda ni får skinnet om någon av er dödar han. Squad funkar med, men det kommer nog landa jäkligt många här nu första dagarna. Men som sagt, jag funderar på att hjälpa några att döda Predator. Så att gilla videon, prenumerera till ringklockan, kommentera ert Epic Games namn. Och jag streamar varje dag, jag tänker att vi kan försöka sitta på streamen på lördag och göra det. Så twitch.tv/kevster, skapa ett konto, kom in på lördag och skriv i chatten. Så kommer jag välja ut några från YouTube-kommentarerna och några som är inne på streamen. För det är nog många som har problem med det. Nu hoppar vi över till nästa challenge, så ska vi fixa backbling och massa andra grejer. Så vi ses där. Då har vi det. Predator outfit, equip, asfet. Nu när man har skinnet så kommer vi kunna göra lite fler challenges. Vi kommer kunna göra nu hur man får den här feta backblingen. Vi kommer göra här så man får någon built-in emote. Så han plockar bort sin hjälm. En pickaxe och en riktigt fet sån här... vad fan heter det? Vad heter det YouTube? Jag rap. Uh-huh. Så att vi hoppar in med dem. Tumma upp nu om ni gillar mina guider och tips och videos och allt det där. Det här skinnet var ändå nice, eller? Jag ska inte ljuga. Det var coolt. Vi hoppar in och så gör vi nästa challenge. Så vi ses där. Okej, YouTube. Nästa challenge då. Visit Predator's apartment in Hunter's Haven as Predator. Ni måste ha på er det här skinnet för att kunna klara av de här challengerna och få items och backlinks grejer. Ha på er Predator's skinnet. Glid mot Hunter's Haven. Jag tror att det är detta, så vi ska landa och kolla om det stämmer. Det här skinnet är faktiskt nice, alltså. Jag ska inte ljuga. Att det är gratis med är alltid nice. Så att vi landar här. Det här ska vara hans lägenhet och det kommer vi se nu. Du. Japp, där har vi klarat den. Nu kommer vi låsa upp en backbling. Asa nice. Vi hoppar över till nästa challenge, så vi ses där. All right. Nästa challenge, det är att man måste klara av en bounty som Predator. Så återigen, ni måste ha på Predator-skinnet för att klara av denna challengen. Bounties finns på hela kartan. Det är ju när man pratar med en NPC eller en sån här bounty board. Där man får en måltavla på någon... På någon spelare som man ska döda. För att klara denna challenge så måste ni ta en bounty. Och så måste ni döda han också. Där kan inte jag gå upp. Fattar ingenting. Så måste ni döda han. Men vad fan skämtar du eller? Så ni måste ta en bounty. Det är ju sån här pratgubbe. Det finns vissa som ger bounties. Det är någon här. Vi kan döda han direkt. Vi ska se. Bom, bom, bom. Så pratar vi med han. Japp, vi fick han. Rätt ska vi döda. Vi ska se om det finns bättre vapen. Bättre pump. Ännu bättre pump. Han är typ här alltså. Där var han. Hoho, enkel. Okej. Ja, så enkelt klarar vi den. Ta en bounty. Ta en bounty. Döda bountyn så kommer ni klara denna challengen. Superenkelt. Enkelt, han är också död. Nej! Jag behöver till nästa challenge. All right, nästa challenge då. Spend 30 seconds within 10 meter of a player as Predator. Egentligen, det enda ni behöver göra här är att landa i en stor stad. Man ska vara 30 sekunder nära någon, så att... Jag kommer testa det här nu, jag kommer landa salty. Jag kommer försöka landa någonstans där jag inte hittar någon. Jag ska bara landa och gömma mig. Så kan vi klara den smidigt liksom. Tanken är väl att jag landar någonstans i huset här. Jag tror detta huset är jävligt bra att gömma sig, för där brukar det inte vara så många. Så att man kan liksom göra så här. Man kan glida 10 meter. Tar vi där. Och så ställer jag mig här. Här ställer jag mig. Det borde ticka uppåt. 21. Där, 24. Trettio.
Så 30 sekunder nära någon. Vad gör han? Ja. 30 sekunder, landa i en stor stad. Stå still så kommer du klara den. Också jätteenkel. Över till sista challengen, så vi ses där. Okej, sista challengen. Det är att man ska göra damage med thermal. 100 damage vill de att man ska göra. Och många har tänkt såhär, 100 damage som thermal, vad är det man ska göra, vad är det som krävs? Och det ska jag visa er här nu i dagens sista challenge på denna videon. Ni måste fiska. Ni måste fiska upp en sån här fisk som gör att det blir svart. Kolla här nu. Fiska, vi ser om jag hinner göra det. Ingen thermal fisk. Oj, här borde vi få en. Så man måste ha på sig predator skinnet. Och så ska man fiska upp en thermal fisk. Och sen ska man göra 100 damage. Så man kan klara det på ett försök. Man kan klara det på två försök. Man kan klara det på 10 försök. Det beror på. Ge mig thermal då. Annars får man fan alltid thermal fiskar. Och nu när man inte vill ha det så får man ingen. Så får man inte en chef. Så fiska upp en sån här fisk med stora öron. Eller stora öron. Stora antenner typ. Vi ska kolla. Thermal. Oops. All right, vi får fiska vidare. Vi ska göra 100 damage med thermal, så vi måste hitta en sån firra alltså. Där. Åh. Okej. Vi ska testa en sak nu. Jag har en idé. Nu har vi thermalfisken. Det är denna ni måste få för att kunna klara av denna challengen. Jag har en idé som jag ska testa nu när vi har vapnet. Så att vi kommer ta bilen, så ska vi köra mot Hunter's Haven. För jag tror att det smidigaste sättet att klara det här, det borde nog vara att ta den och skjuta IO guards, som att ens behöver fightas med någon. Vi ska testa det om de finns här. Här, okej. Här är det IO guards, 100 damage med thermal fish. Vi ska se om det gick. Annars så vet man att det inte går. Nej, det gick inte. Fan. Jo, det gick visst. Jo, det gick det. All right, YouTube. Lyssna nu. Det smidigaste sättet att klara av detta, det är att fiska upp en sån här jävla thermal fish. Dra till ett ställe där det finns IO guards och göra 100 damage. Då slipper ni fightas med vanliga spelare. All right. Så att det var allt för den här videon. Tack så mycket om ni har tittat så här långt. Glöm inte nu. Prenumerera. Kolla in lite andra videos. Den första challenge-guiden på den här videon. Det finns en annan video. Tumme upp. Prenumerera. Ring klockan. Använd Kevstrun och support creator om ni gillar mig. Uppskattar det jag gör. Och tycker om mina challenge-guider. För det hjälper mig skitmycket. Vi ses i nästa video. Ha det fint.